lyft era hjärtan till Gud och hör denna dags heliga evangelium. Och så skriver evangelisten Johannes. Jesus sa, jag läste fel text. Det är fortfarande evangelisten Johannes. Jesus sa, sannoliken jag säger er, den som inte går in i fårfållan genom grinden, utan klättrar in på ett annat ställe, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom grinden är fårens herde. För honom öppnar grindvakten och fåren hör hans röst. Och han ropar på sina får med deras namn för ut dem. När han har släppt ut sina får går han före dem och fåren följer honom därför att de känner igen hans röst. Men en främling följer de inte utan springer ifrån honom därför att de inte känner igen främmande röster. Denna bild använde Jesus när han talade till dem, men de förstod inte vad han menade. Sedan sa Jesus, sannoliken jag säger er, jag är grinden in till fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är grinden. Den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in och han ska gå ut och han ska finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att det ska ha liv och liv i överflöd. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare Gud Kristus. Ett av de starkaste korten, om vi använder den bilden, när vi talar om den kristna tron, hör att vi tror på en Gud som uppenbarar sig, det vill säga som visar sig, som gör sig synlig och som handlar och är verksam i historien. Inte någonstans i sin himmel långt borta, oåtkomlig från oss, utan Gud stiger in och verkar i historien. Den Gud vi bekänner och tillber är inte oåtkomlig, långt borta i sin himmel, väldigt diffus i människans verklighet. Men den kristna tron bekänner sig till den Gud som stiger in på historiens scen, som i Jesus Kristus delar våra villkor, vandrar våra vägar, bär våra bördor, samtidigt som han kommer med himmelriket och Guds närvaro in i världen. Ändå, fast det är så att Gud stiger in och är verksam mitt ibland oss, så fast den tron vilar på Guds uppenbarelse i Jesus Kristus och att Gud visar sig i historien, så är det ändå många gånger svårt att tro. Vi ser hur splittrad vår värld är, och det kan vi se både i vår närhet och i världen i stort. Vi ser hur många människor far illa av all nöd, ondska och lidande i världen. Vi ser hur många har förlorat sin livsmening och hur de i sitt sökande efter mening verkar vara så vilsna. Vi ser hur människan tycks ha förlorat sin inre kompass och inte längre har något tydligt mål att sträva efter. Ser vi på allt detta, ja, då kan vi också börja tvivla. Finns verkligen Gud? Och var är han i så fall? Nu är det inte första gången som i historien som människan tänker så, som människan bär på tvivel. Det här har hänt många gånger och det kommer att hända i framtiden också. Men dagens gammaltestamentliga text är ändå någonting som vi får ta till oss i tider av tvivel och svårigheter. För det är hämtat från en tid då Guds folk här levde i en svår verklighet. Folket hade blivit splittrat, hade blivit delat upp på två riken, Israel och Juda, Nord- och Sydriket. Så småningom kom stora delar av folket att förvisas till Babel. Vi har hört talas om den babyloniska fångenskapen. Man fick inte längre vara kvar i sitt land och så iväg många mil därifrån. I den situationen, i fångenskapen i Babel, så verkar profeten Hesekiel.
Han som själv blev bortförd i denna fångenskap och verkar bland sina lidandes kamrater. I den situationen så talar han till folket både allvarsord, domsord, men framför allt tröstens ord. Han räknas väl som en av de stora själavårdarna och tröstarna bland profeterna i Gamla testamentet. Det märks inte minst när han i dagens gammaltestamentliga text talar om herden som tar hand om sina får, och det leder också tankarna fram till Nya testamentet, där Jesus talar om sig själv som den gode herden. Nu finns det några kännetecken som ska följa den goda herden och som profeten talar om när han försöker ingjuta mod, tröst och hopp till sitt folk. Det är 4 ord som jag tänker vi ska uppehålla oss lite grann inför, som vi kan notera för vårt inre. Det första ordet är samla. En av herdens viktigaste uppgifter är att hålla ihop jorden, att samla den vid dagens slut. Man vandrade fram och så vidare och fåren kunde gå lite hit och dit. Och när kvällen kom så skulle herden samla sin jord. Om något får kommit bort så söker herden efter det bortsprungna fåret. Och ett får som har kommit bort från herden är farligt ute. Det kan gå vilse, det kan komma rovdjur, det kan skada sig. Så det är viktigt att fåret lever nära herden. Guds folket hade nu inte alltid i allt levt efter det förbund som Gud hade ingått med dem. Därmed så var konsekvensen också att det kom splittring in i folket. Riket delades och stora delar av folkskaran blev förvisade till Babel. Det var en splittrad situation som Hesekiel verkade i. En del blev förvisade till Babel och några, en liten rest, blev kvar i landet. Och man längtade hem och man undrar hur går det för våra släktingar där hemma, och tvärtom. De undrar hur går det för dem som är i Babel. Folket var splittrat. I denna splittrade situation så talar profeten om Guds vilja. Jag ska rädda dem från de platser dit de skingrades. Jag ska hämta dem från främmande länder och föra dem till deras eget land. Det är vad Gud vill göra. Samla sitt folk som är utspritt över hela världen och tillbaka till omkring honom. Han vill vara herden som samlar sitt folk, som motverkar splittringen. Splittringen berodde nu på att folket började glida bort från förbundets Gud, och det fick konsekvenser. Men Gud lämnar inte sitt folk. Genom profeten blir Guds vilja uppenbar. Gud vill samla, han vill ena, han vill hålla ihop. Liksom herden samlar jorden vid dagens slut så ska Gud samla sitt folk. Och Jesus säger ju samma sak. När han kommer till Jerusalem för att korsfästas så säger han: hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under vindarna. Insikten om att Guds vilja är genom den gode herden att samla, det är en grund att vila på för att tron ska orka stå emot också tvivel. Ordet samla var det första ordet. Det andra ordet som är ganska tydligt när vi läser GT-texten, det är ordet hela. Till herdens uppgift hör också att förbinda skadade får genom vård och se till att såren läks. Herdens uppgift är att hela. Vi läser i texten att Gud säger: jag ska själv ta hand om mina får och vårda dem. Jag ska förbinda de skadade, hjälpa de sjuka. Det var en oerhörd tröst till ett folk som upplevde sig så sårat, så skadat, så vilsna och genom förvisningen till Babel. Vilken tröst och vilken hjälp för dem att höra att Gud är där för att hela och läka. Just därför så kom hoppet in i folkets hjärta.
Tänker vi nu på dagens situation och ser ut över vår värld, så ser vi att det är så mycket som är skadat, som är trasigt, som är sjukt. Men också kanske om vi går till oss själva, i våra egna liv, så kan vi ibland erfara att så är fallet. Vi får inte till livet så som vi önskar och hoppas. Relationer kan skadas, och vi kan också drabbas av sjukdom som tillför oss skada. När vi inser att vi är skadade, att livet självt är skadat, då är det en oerhörd tröst att höra att Gud själv ska ta sig an oss, och han har kommit för att hela, för att läka. I Nya testamentet läser vi om Jesus som tog sig an de skadade och sjukade människorna som han mötte. Hans förmåga att hela, läka och förbinda är en påminnelse om att Jesus är den gode herden som har makt att hela det som är skadat. Våra relationer kan få sig en törn, det kan skadas, men det kan helas genom förlåtelsens verklighet. Krämpor som till sist kommer att bryta ner oss ska en dag återuppstå till någonting helt och någonting friskt. Gud har skapat oss till någonting som ska få sin fulländning en gång i hans rike. Det är herdens uppgift att ingjuta mod i människans hjärta om detta. Att Jesus har gått in i den uppgiften. Han har kommit för att hela, för att läka det som har gått sönder. Vi kan tänka oss vilken tröst det måste vara för folket att få höra. De visste att en av orsakerna att de var i Babel var att de hade gått bort från Gud, hade glömt Gud och inte brydde sig om Gud, och så blev konsekvensen. Men att ändå få höra att Gud har inte glömt sitt folk. Gud ska åter hela sitt folk, läka det som har gått sönder. Det tredje ordet är föda. Herden har också som uppgift att föda fåren och djuren. I Psaltarpsalmen idag så läser vi: han för mig till bete där jag finner ro. Herden ser alltså till att jorden får komma till de gröna ängarna och där äta sig mätta. Herden ser till att jorden får den föda som den behöver. För utan föda, utan näring, så finns inte heller något liv. Nu säger Gud genom profeten i dagens text: på ett gott bete ska jag driva dem i vall. Deras ängar ska vara på Israels höga berg. Där ska de få komma till ro på härliga ängar. Saftigt bete ska de finna på Israels berg. Vilket trösterikt ord till ett lidande och smärtfyllt folk i en svår situation. Gud vill ge föda och näring till sitt folk, så att hoppet, livsmodet kommer tillbaka. På samma sätt som folket fick manna att äta i öknen under vandringen, så vill Gud ge föda till ett folk som svälter av längtan att åter få komma till den plats där de hör hemma. Vi vet också att folket fick återvända, att Gud höll sitt löfte. Gud handlar i historien och visar sig i vår verklighet. Jesus är nu den gode herden som kommer för att ge föda till ett folk som är på vandring. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra, och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Stora ord, mäktiga ord, men också innehållsrika, oändligt djupa ord. Jesus vill ge oss av allt det goda som Gud ger oss. När vi ber bönen Fader vår, eller vårt dagliga bröd, så ber vi att allt det goda som Gud har att ge ska komma oss till del. Faktiskt så var det så att i onsdags när vi hade konfirmanderna så läste vi ett enda litet avsnitt av Luthers katekes. Och en del av er äldre, ni kanske kommer ihåg de här förberedelserna. Men Luther säger så här: vad menas då med dagligt bröd? Och så ger han förklaringen. Nu får ni tänka att det här skrev han för 500 år sedan, så att det är i den kulturen. Men
Andan är ändå densamma. Med dagligt bröd menas allt det som hör till livets uppehälle och behov, såsom mat och dryck, kläder, hus och hem, åker, boskap och bohav, gods och pengar, god maka, goda barn, gott tjänstefolk, god och trogen överhet, god styrelse, passande väder, fred, hälsa, tukt och ära, goda vänner, trogna grannar och mera så. När vi försöker fånga upp andemeningen med allt detta, så är det egentligen allt det goda som tillför energi, som gör att vi mår bra, att vi växer som människor. Det är det som vi ber om när vi ber om det dagliga brödet. Gud kommer för att föda oss, för att stärka oss. Om vi stöter ihop med en människa som på något sätt uppmuntrar oss, som ger oss tid och lyssnar till oss, eller som på något sätt visar omtanke, så är det Guds hälsning till oss att han är där för att föda oss, för att ge oss näring, för att ge oss energi. Den gode herden vill föda oss med allt det goda som Gud vill ge. Som en hjälp att orka med vår vandring i denna många gånger hårda värld, så bjuder han också regelbundet, gång på gång, varje vecka i vår församling in oss till nattvårdsbordet. Där föder han oss med förlåtelse, med kärlek, med gemenskap. Detta mysterium som vi inte kan förstå med vårt förnuft är en kraftkälla för vår själ. Herren vill ge oss föda. Och det sista ordet som jag vill fånga upp utifrån Gamla testamentets texten är ordet leda. Herden leder sin jord under vandringen. Herden vet var de gröna ängarna finns, var vattenkällorna finns, hur faror ska undvikas och så vidare. Just därför leder han jorden till det mål som han har satt upp. Och den bibliska historien berättar ju för oss att Gud leder sitt folk genom ökenvandringen. Hela denna vandring att folket ska föras tillbaka till Kanans land är en bild för hur Gud vill föra tillbaka människan till himlens land. Målet är att människan ska föras tillbaka till Gud. Genom synden som kom in i världen, och inte bara i världen utan också in i människans hjärta, så blev människan utvisad från paradiset. Genom Jesus, den gode herden, vill Gud föra oss tillbaka till det förlorade paradiset. I vår text läser vi: jag ska valla mina får och låta dem komma till blod. Jag ska valla dem på det rätta sättet. Gud vill alltså leda oss tillbaka till det förlorade paradiset. Idag så verkar världen vilsen. Vi ser hur människan verkar vilsen och har tappat målet. Och vi kan ibland uppleva detsamma också i våra liv. Idag blir vi påminna om att Gud själv vill leda oss tillbaka till den himmelska gemenskapen. Där blir allt i harmoni. Där är allt det svåra glömt. Då är vi i mål. Vi behöver påminnas om det himmelska målet. Det har kyrkan och kristna gjort i alla tider. Vi får inte tappa det perspektivet. Just därför att det finns ett mål, så är det så viktigt för oss att höra och känna igen herdens röst. För det är genom att lyssna till herdens röst som man kan leda oss rätt. Och så kan vi då sammanfatta den här predikan och den gammaltestamentliga texten med de 4 nyckelorden: samla, hela, föda och leda. Dessa ord och det som de vill berätta om den gode herden är Guds hjälp till oss och till en värld som tvivlar. Gud har visat gång på gång att han uppfyller detta och visar och ska visa det också en dag i sin fulländning. Guds folk fick komma tillbaka från Babel. Han ska en gång visa att löftena står kvar, att vi får komma till det himmelska målet. Låt oss därför till sist lyssna till Jesu egna ord som han säger i det sammanhang när han talar om sig själv som en gode herde. Jag har kommit för att det ska ha liv i överflöd. Amen.
Vi står upp och stämmer tillsammans in i vår kyrkas trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen ur dödens rike. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det deras uppståndelse och ett evigt liv. Jag står här idag då som representant för Gideoniterna i Skellefteå. Gideoniterna är en världsvid organisation vars syfte är att sprida Guds ord i form av en liten bibel, Gideonitbibel, runt världen. Det finns idag i 200 länder, vilket är i praktiskt taget nästan alla länder. Vi som representanter får en liten tidning som heter Gideoniterna. Och jag tänkte plocka lite små just i denna tidning som jag tyckte var ganska intressant. Titeln på det här vittnesmålet säger så här: Jesus är inte bara ytterligare en Gud. Mitt namn är Satavi. Jag föddes i en ortodox hinduisk familj i Calcutta, Indien. Min familj tror att alla religioner leder mot samma mål och att alla gudar är samma ande, men med olika namn. Jag gick på en ansedd hinduisk skola fram till årskurs 10, men flyttade sedan över till en metodistisk skola för att studera matematik. Varje år fick vi besök av Gideoniterna som gav oss blåa Nya testamentet. Snart väcktes mitt intresse för denna lilla boken och jag bestämde mig för att börja läsa den. Efter att jag hade läst evangelierna fattade jag tycke för Herrens ord och tänkte att han var som en hinduernas gurus. Men sen kom jag till Romarbrevet, vilket förändrade Guds ord och mitt hjärta. Jag insåg att jag hade varit en avgudadyrkare och att jag var en syndare. Jag fascinerades av hur en bok som skrevs för över 2000 år sedan så exakt kunde beskriva det moderna samhället. Jag fortsatte att läsa Romarbrevet och insåg att alla mina ansträngningar att vara en religiös person var förgäves. I kapitel 3 läste jag om hur djupt försjunken jag var i synden, från huvud till tårna. Jag resonerade med mig själv om hur Gud kunde vara helig och ändå acceptera mig. Sedan slog det mig. Gud kunde inte acceptera mig och det liv jag levde. Och sedan föll mina ögon på ordet: medan vi ännu var svaga tog Kristus för alla gudlösa när tiden var inne. Knappast vill någon dö för en rättfärdig. Kanske någon går i döden för en som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Det är Romar kapitel 5, vers 6-8. Djupet i Guds kärlek till mig fanns nedtecknat i de versen. På grund av alla synder jag begått led och dog min Herre. Genom läsningen av hans ord trodde jag på Herren Jesus. Visst är det ett fantastiskt vittnesmål. Och när vi som Gideoniterna får se vilken kraft som finns i Guds ord, hur det kan förändra livet, då börjar man kanske inse att den där lilla tian som jag ger dem, kanske till Gideoniterna, just den tian kan förändra livet på en människa fullständigt. Så det
med de orden jag vill vädja och bidra och jag är förvissad om att Frälsaren själv ska välsigna er gåva.